Alltså, ursäkta att jag är sen. För hundrade gången, jag heter faktiskt Caroline. Okej, Caroline. Jag såg att din syster hade fått det där jobbet. Alltså, vad kul. Mm, visst. Hur går det för dig då? Ja, men det har gått jättebra. Men jag vill bara få det här överstökat så vi kan gå hem. Ja, okej. Visst. Snälla Thea, kan du fokusera? Snälla Karo, kan du typ slappna av? Alltså vi har suttit här i typ 3 timmar. Man måste ju få ta en paus ibland. Ja, men ju fler pauser man tar, desto längre tid tar, desto mindre lär man sig. Jag tror bara att du har för höga krav på dig själv. Alltså, även om du skulle sluta nu så kommer du ju ändå få ett VG. Du, det handlar inte bara om betyget. Det handlar om att faktiskt lära sig saker och utvecklas som person. Jag tror att betyget betyder allt för dig. Alltså, det är ju uppenbart, Karo. Nu räcker det. Jag behöver gå någonstans där jag kan plugga i fred. Där ingen stör mig och där allt bara är lugnt och skönt. Så, vi syns sen. Och du, kalla mig inte Karo. Jag heter Caroline. Jag borde göra oftare. Ja. Jag har köpt kaffe. Jag vill bli.